Var kommer alla idéer ifrån egentligen? Och hur kan du skapa en miljö så att du får inspiration till ditt nästa projekt? Ja, idag ska vi gå igenom någonting som jag kallar för inspirationens hemliga recept. Och du får tillgång till en enkel handlingsplan som du kan använda sen, ja, i ditt nästa projekt. Kanske en låt, kanske en text eller någonting annat. Varmt välkomna till det här avsnittet som handlar helt och hållet om inspiration, kreativitet och hur du kan få saker och ting gjort med hjälp av att byta miljö. Jag vet att du har varit i en situation där du har tänkt så här, hur får andra saker och ting gjort? Hur gör folk för att skapa någonting från ingenting? Och det är detta jag ska visa på idag. Det går att liksom skapa detta och liksom knåda fram den här intressanta känslan som du behöver för ditt nästa projekt. Så därför så tar vi oss från Göteborg till Rhodos i Grekland och närmare bestämt Levante, powered by Plajitas Apollo Sports, som är ett helt fantastiskt ställe för dig som letar efter inspiration för kropp och själ. Vattnet är varmt, maten är fantastisk och vädret gör ingen besviken. En solklar favorit helt enkelt varje år. Välkommen hit! Men varför är då inspiration så viktigt för oss som skapar något? Ja, vi kommer att gå igenom en trestegsplan här mot slutet av filmen och det här är väldigt enkla saker, men du behöver ha rätt mindset för att få igång detta och då kan du börja köra igång det redan idag. Jag tror på att utsätta hjärnan och kroppen för massa konstiga utmaningar som inte kroppen är van vid. Det finns ett uttryck som i träningsvärlden kallas för du blir bra på det du tränar. Och gör du samma sak så blir du mycket bättre på det helt enkelt. Men du kommer inte vidga vyerna någonting om du inte utmanar dig någon gång. Alltså, är du bra på någonting och fortsätter med det, då blir du lite bättre. Men helt plötsligt tar du en annan väg. Vad händer då? Jo, då får du nya intryck, nya bollar som kommer till dig och du behöver handskas med dem på ett helt nytt sätt. Man skulle kunna säga att du frisätter nya delar av hjärnan och kroppen när du tar emot de här nya bollarna som du aldrig har fått tidigare. Hur ska du göra? Ska du kasta dem? Ska du ta emot dem? Ska du titta på dem? Ska du måla av dem? Man vet inte, men det som händer i hjärnan och kroppen är otroligt intressant tycker jag. Och det kommer att spira till kreativitet och inspiration bara genom att du tänker på ett nytt sätt. Visst är det coolt? Vi ska prata om det mer strax i trestegsplanen, men det är just detta att om du inte belastar kroppen på ett nytt sätt så kommer du inte få några nya chanser heller att lära dig så mycket. Lite jobbigt va? Ja, men faktiskt är det så. Du behöver helt plötsligt utmana dig. Saker som du inte kanske vågar, saker som du kanske inte riktigt vill eller som du inte har gjort någon gång tidigare. Det kan vara läskigt, jag vet. Men tar du tag i det, testar. Det kan gå fel, ja absolut, det gör ingenting. Och när du får en massa nya intryck och saker som händer, vad får du då? Jo, du får inspiration! Men hur gör du då för att starta igång den här bollen av kreativitet, inspiration som blir större och större och bättre och lärorikare varje gång du testar den? Hur gör man? Vad är planen? Jo, nu kommer den. Nummer 1. Se över dina prioriteringar. Låter lite tråkigt kanske, men hur viktigt som helst. Gör en lista på de absolut viktigaste sakerna i ditt liv. Och det är ofta så att de sakerna som ligger överst, det är de du faktiskt får gjort. Så att om du skriver till exempel inspiration som nummer 7, ja, då kan du inte förvänta dig att det ska hända så mycket. Du behöver kanske byta plats på någonting. Kanske hamnar det på tredje, fjärde plats till och med nu framöver. Då har du chans att prioritera detta och lägga tid på det. Så att se över dina prioriteringar. Det kanske är saker som du behöver ta bort där eller lägga åt sidan för en stund. Och in då med inspiration. Nummer 2. Boka in ett möte med dig själv i kalendern. Det här behöver ju inte vara på Rhodos eller någon annan grekisk ö. Utan det kan vara på vilket ställe som helst där du gör lite nya saker på ett nytt sätt. Ja, kanske på en ny tid till och med. Var noga nu med att du bestämmer detta och var hård på att det här mötet är lika viktigt som vilka andra möten med andra personer som helst. Men kom ihåg nu att detta är någonting som du prioriterar för att du vill utvecklas och att du vill få inspiration och kreativitet. Slutligen då, nummer 3. Se till att du anammar det här ställets händelser fullt ut. Alltså,
Är du väg på ett ställe där du ska lära dig att måla? Gå in 100% för det. Eller är du på ett annat ställe där du ska lära dig att knyppla? Ja, men gå in 100% för det då. Eller ska du träna en vecka på Rådos? Gå in 100% för det. Det är just när du maxar de här grejerna som andra saker faller bort och du kan bygga en ny sfär av kreativitet och framförallt inspiration. Skriv här sen nere i kommentaren om hur detta fungerar för dig i ditt skapande. Det vill jag gärna veta om. Om du inte prenumererar på kanalen så gör det. Det kommer ju ut videos hela tiden om kreativitet, inspiration, musik och mycket, mycket annat. Vill du hjälpa mig på nätet så skicka en tumme upp. Det är väldigt uppskattat. Jag hoppas att du har en fantastisk dag så ses vi i nästa film. Ha det gött. Hej!